Jag heter som sagt Pi Ekblom och jag är arkitekt med fokus på träarkitektur. Jag driver sedan nästan 2 år tillbaks ett kontor som heter Gaia Arkitektur tillsammans med Ulrika Stenkula, Marta Bolmark och Anja Öst. Vi lånade namnet Gaia, Moder Jord, från den grekiska mytologin. För att, nu ska jag se här, förlåt, jag måste lite tekniska. Vi lånade namnet som en påminnelse om att oavsett vilken skala som vi går in i projekt så är vår ambition att insatsen ska bidra till att läka systemen. Och där människan är en integrerad del och inte en separerad del av naturen. Och vår ambition med att skapa Gaia var att lite kaxigt omdefiniera arkitektens roll. Och därmed också vår affärsmodell för att kunna jobba med ett systemtänk genom hela den ekologiska kedjan. Vilket inte alltid nödvändigtvis slutar i byggnader utan kan också bli havsrev eller stadsplaner. Här är vi i alla fall och jag tänkte jag har liksom en kvart på mig här, så jag ska försöka inspirera lite snabbt eller ge en liten injektion genom att dela våra tankar om metoder och tillvägagångssätt och hoppas att det kan inspirera er och kasta sig ut från rådande praxis, vilket inte alla gånger är speciellt lätt. Och utifrån ett arkitektoniskt perspektiv som arkitekter så ser vi att vi själva måste gå in och identifiera projekt och vara beredda att ta ganska stor del av risken för att kunna agera efter vad behoven finns och inte nödvändigtvis där de färdigfinansierade projekten finns, utan vara med och skapa visionen som leder till finansiering, men också för att kunna skapa en spelplan där arkitekturen och den gestaltade livsmiljön prioriteras. Jag ska fokusera på skog och trärelaterade projekt, men ett av de största projekten som vi jobbar med just nu handlar om sten. Så jag vill ändå bara visa det för att jag tycker att det är ett bra exempel på hur ett spillmaterial kan bli en resurs. Och massaprojektet som det heter då är formansfinansierat, ett projekt som vi gör tillsammans med bland annat KTH och Stockholms stad. Och där vi identifierade ett problem med en stor potential i miljontals ton sten som uppkommer genom utbyggnaden av Stockholms tunnelbana. Vilket resulterar i väldigt stora ekonomiska förluster för Stockholm för att det kostar massa pengar att bli av med det här. Ekologiska därför att det planerades att tas på bilar eller lastbilar genom stan. Och sociala för att de dumpas i förorterna och skapar sociala problem. Och forskningsprojektet undersöker istället hur de här stenmassorna kan bli en tillgång i stan genom att skapa platser för rekreation och stärka kajkanter, men framför allt bilda rev i Stockholms inlopp som bidrar till att stärka mångfalden i havet. På 50-talet så omvandlades ju Stockholms silhuett med 10 toppar. Ni känner säkert till Hammarbybacken bland annat. Och det här projektet ifrågasätter om man inte bör omforma vattenlandskapet den här gången genom multifunktionella rev och samtidigt undvika lastbilstransporter. Det var bara en sån, den knyter ihop liksom vårt tänk lite grann och därför vill jag ändå visa den. Men nu ska jag röra mig in i skogen här och träarkitekturen. Och träarkitektur ökar ju stadigt. Sen lagen om att vi inte får bygga högre än 2 våningar i trä slopades. Och med all rätt så marknadsförs materialet som förnybart och att det lagras koldioxid etc. Men jag förespråkar absolut träarkitektur om man överhuvudtaget ska bygga eller när man ska bygga, om man ska bygga. Men för att trä ska vara genuint hållbart så måste man se till hela systemet som ni har pratat jättemycket om idag. Och som arkitekter så brukar vi tratta ner det här till 3 förutsättningar som vi brukar kalla skogen, resursoptimering och livsmiljöer. Och när de här 3 är på plats, eller alla de här 3 aspekterna måste jobbas med för att vi ska kunna hävda att vi gör någonting hållbart. Så jag tänkte bara gå igenom de här 3, lite hur vi från ett arkitektoniskt perspektiv ser på det här. Det här är ju Martins bild. Jag vet inte om han hade med sig den i sin presentation idag. Jag såg delar av hans presentation. Men vi har ju fått så himla mycket kompetent information om skogen. Så det kommer att hur ekosystemen funkar och varför vi ska ägna oss åt hållbart skogsbruk. Så det kommer jag inte gå in på. Men jag tycker att den här bilden är så himla bra som en sådär visualisering av
skogar. Men från vårt perspektiv som arkitekter så ser vi det liksom, vår drivkraft in i skogsfrågan har blivit att hur kan arkitekturen, eller det vi föreskriver, bidra till ett hållbarare skogsbruk. Så att hur kan arkitekturen agera drivkraft? Och det har vi möjlighet att göra genom just hur vi föreskriver och också information och hur vi pratar med våra kunder och beställare och gå in så att säga som vi har valt att göra då, utveckla själva. Många av våra projekt börjar i att definiera något som vi vill jobba med och sen skapar vi utrymme genom forskning och anslag. Och genom det så blir det projekt. Och just kring skogen så jobbar vi tillsammans med Eco Innovation Foundation. Vi är precis i uppstarten av ett samarbete. Det är ett SIDA-finansierat projekt som startades av en jägmästare med många års erfarenhet inom Svenska skogen, FSC, Claes Bengtsson, och en civilekonom som heter Aron Kaplan, som tillsammans identifierade vikten av marknadskrafterna för att restaurera och bruka de tropiska skogarna med utgångspunkt i Kenya. Och vi uppstartar med det här samarbetet och vår roll blir just att utveckla en arkitektur som driver på mångfalden i skogarna genom de industriella systemen. Och att de industriella systemen innehåller olika arter som i sin tur bidrar med mångfald i skogen. Och upphovsmännen kallar det här för ett Apollo-projekt som ska sätta fart på ekonomin och arbetstillfällena och industriell utveckling och genom det restaurera skogen så att vi istället får ett överflöd i skogen helt enkelt. Ett spännande projekt. Det här är ett diagram som jag och Marcus Sten satt ihop för, det är väl 2 år sedan ungefär, alltså Gaia och Plockhugget tillsammans. En modell som vi gjorde i dialog med Nybro kommun. Tyvärr så blev inte, av covid och andra krafter, så blev aldrig det här något projekt. Men det syftar till att vi tillsammans som då skogsutvecklare, skogsvårdare och arkitekter ska ta hand om ett naturområde på ett arkitektoniskt sätt där man planerar avverkning med gläntor som en del av ett helhetstänk kring en plats och där de fysiska tilläggen i form av spänger och bänkar och lekställningar och fågeltorn gestaltas utifrån det specifika virket som fälls på platsen. Och tilläggen i sig ska också ha en pedagogisk intention kring hur skogen fungerar. Påtagligt för oss som arkitekter är att vi distanserar oss mer och mer från naturen som vi egentligen är en del av, och där ligger också en stor del av problemet kring varför vi behandlar naturen som vi gör, tror vi. Vi tror inte på en ytterligare distansiering med att låta naturen vara nödvändigtvis, utan att en mänsklig närvaro kan förstärka systemen. Och om vi är närvarande så kommer förståelsen och empatin öka. En annan viktig aspekt av hållbar arkitektur är resurseffektivitet då, som var mitt andra lilla diagram där. Och som arkitekter så kan vi välja att gestalta utifrån träets specifika inbyggda egenskaper och utnyttja dem istället för att återskapa stål- och betongarkitektur i trä. Och vi kan även anpassa vilken typ av träslag som lämpar sig bäst för att optimera användningen och på så sätt också minska mängden trä genom att använda kanske ett starkare träslag där det krävs. Och i den här villan mellan träden som är liksom en hyllning till de här ekarna, för hela projektet handlar om att spara de här ekarna och deras rotsystem, så jobbar vi med balkar i masonit som är alltså restprodukter från industrin, alltså man tar tillvara på spånet och kan även lagra det då i stommen genom de här balkarna, och på så sätt så nyttjar man en större del av råvaran i stommen. Utöver då så är allt virke i den här villan föreskrivet plockhugget virke. Här har vi mött på lite upphandlingsproblem, kan man säga. Man ska ändå bolla utmaningar med det här också, att när man kommer till en privatbeställare, när plockhugget gick över till då certifikat,
om man går till en privatperson så är det svårare att motivera för dem att betala extra mycket pengar för exakt samma trä än att veta att man får det plockhuggna virket i sitt hus där man ska bo i många år framöver. Så det är ju en aspekt som vi har stött på som lite problematisk i sådana här små projekt. Sen är det en annan sak när man håller på med fastighetsutvecklare och professionella beställare. Ett annat inspirerande exempel på resurseffektivitet tycker jag är det här. Det är Shigeru Ban som har ritat och vi på Gaia tillsammans med White Arkitekter är lokala arkitekter för det här projektet som är ett växthus i en omvandling. Ja, just det här är en samlingslokal om man ser, men det är ett växthus där bakom. Men det är en omvandling av Duved till ett självförsörjande samhälle. Ett väldigt intressant projekt på många sätt och det här växthuset, den här lilla stadsdelscentret kan man väl kalla det, är bara en liten del av det. Men det som är intressant ur resurssynpunkt är att det här fackverket är gjort av papprör helt enkelt. Så återigen då har man kunnat integrera massan i strukturen som blir beständig, liksom, långsiktig. Shigeru Ban har gjort mycket temporär arkitektur i papprör som sedan har fått leva kvar helt enkelt för att den har blivit så omtyckt. Ja, sen får vi ju inte missa målet genom att påstå att arkitektur är hållbar bara för att den är byggd i trä och med hållbart skogsbruk och små resurser. Vi vill ju fortfarande skapa livsmiljöer som blir omtyckta och därmed omhändertagna över tid. Och först då så kan vi påstå att vi gjort något hållbart. Annars så bidrar vi helt enkelt mest till resursslöseri och i värsta fall en segregation. Och jag vet inte om ni känner till arkitekturupproret som hävdar att arkitektur måste se ut som klassisk arkitektur för att bli omtyckt. Och det är de som har gjort det här collaget. Och jag håller inte alls med dem, men min tolkning av deras frustration är att det handlar om att det saknas detaljering och genomarbetade dagsljusflöden, volymer. Säger inte att alla de här projekten saknar det, absolut inte, men att det finns en sån frustration över att förstå sig på arkitekturen. Så jag tänker att man ändå ska ta deras oro på allvar. Så att arkitektens roll är väldigt viktig vilket är en av anledningarna till att vi syr oss till fastighetsutvecklingen och vill ta risker här i projekt som vi tror på. För att inte bara vara en rådgivande konsult utan på riktigt vara med och ha mandat över prioriteringarna i ett projekt. För det räcker inte med att vara en duktig arkitekt utan det är som, ja. Ett sådant projekt som vi just har inlett är tillsammans med fastighetsutvecklare som heter Mod Group som är hyresrätter kombinerat med bostadsrätter i trä i Järpen. Och här i det här projektet så jobbar vi från råvara till platsen där råvaran utvinns till byggprocessen, arkitekturen och hållbarheten över tid. Och vi vill inte göra ett underhållsfritt utan ett underhållsbart projekt med ett 200-årigt perspektiv och förhoppningsvis mycket, mycket längre. Och under projektet även kommunicera kring projektet och framförallt de hinder som vi stöter på i processen med att jobba med långsiktiga värden. Istället för att kommunicera hur fantastiskt bra vi gör så har vi en idé om att kommunicera kring vad som saknas och vilka hinder som vi stöter på för att kunna driva utvecklingen framåt. Ja, vår byggda miljö påverkar oss fundamentalt och arkitektur som blir omtyckt får leva länge och är därför nödvändig för ekologisk hållbarhet. Vi är del av naturen varför det blir så logiskt att bygga i trä. Och jag tänkte avsluta med en bild som förra bilden också var på ett restaureringsprojekt med en väldigt låg budget som jag själv även har byggt för att visa på att när man som arkitekt är beställare så går det att lösa både resurseffektivitet, ekonomi och god livsmiljö samtidigt. Sen tänkte jag puffa lite för Tränätverk A som är ett nätverk som jag startat tillsammans med Susanne Rydenstam och Karin Lövgren som vänder sig till arkitekter och personer som jobbar med att jobba med arkitektur helt enkelt. Som
hoppas att om det är några arkitekter här eller personer som jobbar med arkitektur så är ni väldigt välkomna att kolla in vår sida. Det var det!